Harry så kan han aldrig så här, komma fram till. Hur kommer du bara kunna stå där och forsta? Gary. Men det är en blade made activation. Vad sa du? Blade made funkar inte alls, man är ju sköld. Nej men jag sa, alltså, du lyssnar ju verkligen inte på ord. Nej jag vet inte vad du säger. Samuel! Så va? Blade made funkar inte om man bara okej. Sorry, I guess. Who asked, alltså? Who fucking asked? Okej, ska vi få ändra det? Nej, de måste abandona alltså.